Kaffe är en av de vanligaste studentdryckerna. Kopiösa mängder intas innanför KCs väggar i syfte att orka studera längre. Men vad har koffeinet egentligen för effekt? Presterar våra studenter bättre? Minnestest. Räkna baklänges från 100 så långt du hinner på 30 sekunder. Nu är det dags för fystestet. Kemi möter eko på 60 meter. Och där går starten. Det är mycket jämnt. Och där tar kemisten en koffeintablett. Där gick starten! Ja. Kemisten är jättesnabb! Eko ligger lätt efter. Vad gör Eko? Hon springer till trädet och kramar trädet! Kemisten vinner! Överlägset. Open Gangnam Style. Gangnam Style.